Hej, det här är nyheter från VK. Eftersom Umeå nu fått ett tillskott i hamburgerdjungeln i form av Burger King så har VK testat hur de stora kedjornas mat står sig mot varandra. Det är restaurangernas signaturmål som testats och vinnaren är... Max originalburgare levererade verkligen profilerade strips, god krydda på burgaren och rikligt med dressing. Hur bra de andra burgarmålen är får du höra i inslaget. En del kommunanställda får en jultallrik, andra en symbolisk julklapp. Umeå kommuns IT-avdelning är generösare mot sina anställda. Julen 2013 fick de varsin surfplatta med tangentbord för över 8000 kronor. Notan för Umeå kommun landade på 763 920 kronor. Hör samhällsbyggnadsdirektören om de dyra surfplattorna i inslaget. De umefostrade hockeyspelarna Dennis Boström och Daniel Palmebjörk, som nu spelar med Billingham Stars i England, skojade med tittarna och reporten i en intervju efter att de vunnit en match i helgen. Det som reporten uppfattar som en översättningssituation är i själva verket spelarnas humor som lever loppan. I utrymmet för översättning passar Umeå-profilerna istället på att snacka om Umeå, om vad de längtar efter för mat och vilken kebab som är bäst i hemstaden. What are the supporters like when you're on the ice? Tycker du att Jannes har bättre kebabrulle än Svalan eller vilken skulle hålla högst? Jannes har jag vuxit upp med så det är absolut den bästa enligt mig, men Svalan har vuxit de senaste åren. Och så mer hockey, för på onsdagen föll Björklöven på bortaplan mot Mora med resultatet 5-2. Hör tränaren Marcus Åkerblom om förlusten på vk.se. Ha det bra, vi ses!